Efterbull. Ja, där. Linden borta. Matchöppningen. När det gick fort som fan. Det här kan bli något liknande. Så vi måste vara med från början här nu. Och sen det viktigaste av allt, att det inte blir den här bekvämlighetshockeyn. Utan in och böka och vinna kamperna. Det blir det viktigaste. När Tommy talar så lyssnar vi, ja. Det blir ju så. Nej, men han är ju väldigt kunnig och proffsig, det märks ju. Ja. Men det blev en tung 0-4 förlust mot Järfälla för Sandlin, som är Sveriges framgångsrikaste tränare med VM-guld, EM-guld, OS-brons och 7 SM-guld. Han bor bara ett stenkast ifrån Gavlerinken, men är inte önskad i Brynäs. Jag tycker det är konstigt när du frågar och när vi diskuterar det, men att så är det. Så att nu jobbar jag i Tierp på Högbergsskolan där på hockeygymnasiet och sen halvtid med Tierp hockey i Division 1 Östra, och jag trivs ganska bra när vi vinner. Han är en tänkare och i sitt alldeles egna kryp in hämtar han inspiration bland annat från samurajerna. Just det här att kunna överträffa sig själv och tankarna i sådana lägen. Just där 93 så läste jag mycket, och du tänker på det, för det var mycket omskrivet när jag tog några liknelser från samurajvärlden inför några viktiga matcher då. Bevisdomsord hämtade från de japanska samurajerna gör han nytt mod i sina spelare då det såg som mörkast ut. Glöm det som varit och kämpa bara vidare. Och det som är hemskt roligt, det är ju Jonas Jonsson, Frölunda, en av Sveriges bästa spelare då. Och hockeyetablissemanget här i Gävle, var kritiska de var när jag plockade upp just Jonas. Och han börjar ju då i en fjärde kedja. Men när vi tar SM-guldet 93, då spelar han ju första kedjan och är väldigt mycket delaktig i de här 1-1 och 2-1 målen. Det är en annan grundfilosofi idag. Det utvecklas inte så mycket spelare via elitserien. Möjligen Frölunda och någon till, men där är det ju utlänningar som ska in och ta de här platserna, och det är att helst gå till slutspel och absolut inte vara indragen i nedflyttningsstriden. Då kommer en massa nya spelare, så att det är en annan filosofi än vad det var när jag var där. Det var med i elitserien, det är klart. Om någon elitklubb hör av sig, kan du tänka dig att satsa igen? Nej, skulle jag få chansen så skulle jag väl inte vara tveksam. Jag skulle ta det direkt, absolut. Det är inte det. Men nog hoppas jag att vi kan jobba med hockey några år till. Men man är ju inte den mest aktuella tränaren nu längre, så att får vi se på vilken nivå det blir. Men ålder, spelar det någon roll när meriterna borde väga tyngst? Tichon är 74, har gjort 5-årskontrakt. Nej, men jag tror vi är väldigt åldersfixerade här i Sverige. För mig så är det definitivt åldersskäl, därför att kunskapsmässigt, engagemanget, så är ju inte det något sämre än vad det var då när jag var i elitserien för, ja, i och för sig AIK och Leksand för några år sedan, men jag känner mig som att vara en bättre tränare idag än vad jag var för 4-5 år sedan. Men det är inte jag som bestämmer.